Ja, vi sitter här i ett breakoutrum, jag och mina kompisar. Och vi ska ha en liten brainstorm. Och då gör vi så här att en av oss börjar med att trycka på share screen. Och det gör jag. Och den som har tryckt på share screen väljer att dela whiteboard. Och sen share. Hos mig som startade delningen ser det nu ut så här. Och det är ganska enkelt att fatta vad jag ska göra. För jag har fått upp en rad med verktyg. Skulle de inte finnas så klickar jag på whiteboard-knappen för att få upp dem. Att rita på frihand är ganska så svårt. Det är svårt att rita med musen helt enkelt. Men skriva text funkar jättebra. Och när jag har valt textverktyget kan jag också välja vilken färg jag vill ha på min text. Jag vill faktiskt ha svart text. Och så klickar jag någonstans och skriver. Och sen klickar jag bara utanför för att släcka rutan. Jag klickar någon annanstans och skriver igen. Och vill jag nu binda ihop de här så kan jag på draw ta och välja en pil. Och då kan jag välja färg för filen här. Och klicka utanför för att fästa. Hos min kompis Ingold ser det lite annorlunda ut. Du ser att Ingold har inte den här menyn som jag använder för att kunna skriva. Utan Ingold måste gå upp på View Options och välja Annotate. Och då kommer ungefär samma meny upp hos Ingold. Ingold klickar för att skriva text. Och Ingold väljer faktiskt att ha en egen färg, nämligen grön. Ingold kommer plötsligt på att det där med Mozartkulor, de är ju också gjorda av marsipan. Så innan hon har fäst den så drar hon ner den dit. Och klickar utanför. Och väljer att rita en ring runt om i rött. Och jag tycker att marsipan är så gott så jag tar och väljer en stämpel. Och så stämplar jag ett hjärta i den rutan. Matilda är med via mobilen och hon kan tyvärr inte skriva på whiteboarden. Men hon kan i alla fall se allting som vi skriver. Jag som har startat whiteboarden, jag har även knappen Select. Och med den knappen kan jag välja att flytta på saker även efter att de egentligen är låsta. Den knappen har inte de andra, utan om någon annan behöver flytta någonting så är det allra enklaste att den personen ber mig att flytta det. Och så här kan vi jobba vidare, skriva, rita och flytta runt saker. Och när vi så småningom känner oss färdiga, då klickar vi på Save. Så kan vi välja att spara våran bild.